kommer vi strax ut på Remmedalsvägen. Sen ska vi rida en liten bit på bara. Som vi röjde över förut. Nu har vi galoppbyte här. Vi kallar och går in vid Gröna Grin för att den är grön. Då har vi jättegod galoppväg här. Jag vill lite race också. Nu har vi två vägar hem. Jag kan välja vilken som. Vi tar den vänstra. Det brukar stå lite älg och rådjur emellanåt. Inget idag.
Det är lite blött i skogen nu. Men det är inte värre än att det går att... Det är en plats som vi kan grilla. Ja. Ja.
Nu är vi nästan hemma. Här har vi Bugatti som står det på åker. Och här kommer vi till hästarnas hage igen. Gamla torpet som är här. Han är duktig Mello. Ja, då var vi